När fågelskådaren inte har något att göra, då tar han fram kikaren och tittar på universum. Idag är det nymåne och jag tänker åka ner till Hellströms hörna och titta på Öjebrands ringduva när den bygger bo. Och se om jag får några lyckade bilder därifrån. Som sagt var, det är nymåne idag. Nej, det är det inte. Det var helt fel. Månen är i nedan. Den är i nedan månen. När det är nymåne, då ser den ut som ett kommatecken. Det här är ett bakvänt kommatecken. Nu fick jag lära mig det också. Hahaha. Här har vi ringduvan i grodparken och som bygger vid apoteket och Hellströmska hörnan. En central boplats. Ja, här har de lagt sitt ägg nu och ligger och ruvar. Ganska tidigt på dagen så får hon sol på sig också. Så hon har valt platsen med omsorg. Den har hon ju nära till apoteket också ifall hon skulle behöva några piller. Jag tackar Öjebrand för tipset. Gärna flera tips på häckande fåglar som jag kan fotografera. Filmar en fågel där uppe. En ringduva. En ringduva. Den. Fältkamera? Ja, det är en kamera och sen kikare. Ja. Satt ihop. Det blir. Det blir närbild, ja. Vi tittar nu. Aha. Du video? Ja, jag spelar in film, ja. Nu kommer du med. Där. Var är den fågeln? I trädet där i klykan. Där. Du kan titta där genom röret. Aha, här? Ja. Det är så. Jag ser inte, men det är på träd. Ja. Aha, du. Nu ser du den. Aha. Vad närmare det kommer. Ja. Bra. Hej då. Hej då. Blir det bra? Ja, det hoppas jag. Ja. En fågel, eller? Ja, en ringduva. Det har monterat upp här. Ja. Det ser ut som hörs där. Ja. Den hörs. Ja, det har du den, ja. Ja, vad spännande. Hej. Får mäkla den du. Du får mäkla den bostaden.
Där fågeltornet stod nere vid åmynningen har nu skarvarna fått en egen plats, kanske. Kyrktornet i Brunn lyser som av guld. Den har fått ny kopparskoning på taket. Det är valår i år och fotboll är viktigt. Jag bygger Ulricehamn för 90 miljoner, några fotbollsplaner.